So vista paducenne, o gemme. Vedo asso da un cusengio scaveretta da un socco mi ha messo. Infatti, il vero gente scriccala me sa da un cusengio, che è Ibrahim, o giocala di Ingentinelle, criminelle. Ne do prota me, tu scaprota me rispetto, che compis io è niente criminelle. Vito di blocca fu me che me, di blocca, vi blocca fu me. Di blocca lo su me. Oh, di blocca. Ed è sant compis, vedo va, tu in bandra e io in bandra vi, mi osti giù gel pa barandra va. Vedo va. Bene. Ah, ti sì. Vedo va, io scaveretta da un socco me, tu scaente truppo mina ut. Vedo, igor, io blef compis. Med en kille, han är svensk. Ah! Jo, det är sant, jag lovar, jag känner en svensk. Svensk? Svensk. Känner du en svensk? Ja, precis. Riktig svensk. Ja. Med blåa ögon och höret lång och allt. Precis. Äkta svensk. Ja. De är konstiga, eller hur? Jo, de är jättekonstiga, kompis. Ja. Äkta svensk. Äkta svensk, vet du vad? Som Björn Borg. Som Björn Borg. Pa, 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 pa. Oj. Ursäkta. Ursäkta. Har du sett någon polis? Nej. Har du sett någon väktare? Nej. Ingen polis? Ingen väktare? Okej. Okay. Ge mig dina pengar då! Från boken! Bro! Vänd dig om. Va? Vänd dig om! Nej! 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 Vad ska du göra? Stick härifrån! Din jävla äter dem. 5 minuter då. Var kommer du ifrån, amigo? Var du kommer ifrån? Latinoamerika, Sydamerika. Aha. Men min mamma, hon var halv indian, halv amerikan. Och min pappa, han var halv bangladesis, halv zigenare, loco. Zigenare? Uh-huh. Vet du vad, amigo? Min pappa kommer från, också från Jugoslavien. Jo, men min mamma är från Kurdistan. Men inte vilken Kurdistan som helst. Från Irak. Kompis, var kommer du ifrån? Sverige. Sverige? Är du svensk? Ja. Hel eller halv svensk? En. Hel svensk? Mm. Hur känns det nog? Hola, querido.